sen, vi sätter igång nu. Okej, du får börja med vilken låt du vill. Ladies and gentlemen, the Trivial Productions proudly present for the first time live in Stockholm, the Three Musketeers. Själva. Vi har en gård att sköta. Höet ska slås, åkern ska plöjas, skiten ska mockas, fåren ska klippas och grisarna ska slaktas. Vakna nu, din slöfock! Sluta tjat, jag kom snart. Vet du vad du är? Du är ett missfoster. Du sover dagarna ända, uppe hela natten och fäktas med dig själv i spegel och spelar dunka-dunka musik så att mor din får migrän i huvudet. Ja, men se på dig själv. Du ser ut som en jänta i det där håret. Hade du varit lika aktiv med spaden som du är med krulltången, wow, så hade du nog blivit en hedlig bonde av det. Kom nu! Jag vill inte bli en bonde! Vad är det du vill då? Din patetiska lilla fjolla! Vad vill du med ditt liv? Eller för att använda ett språk som du kanske förstår? What are you going to do with your life? I wanna rock! Res till Paris! Bli inte fast i din här din! Herregud, jag förbannade en dag jag mötte din far! Vad i helvete tänkte jag med, va? Lämna Paris för den här hålan! I Paris, där kan man leva, ja, ja. Alla människorna, alla festerna, omdömeslöst sex! Mamma! Ja, ha sex, min pojke, ja.
Knulla runt, bind dig inte vid någon. Nej, nej, nej. Ta lite risker. Du är lera. Så mycket hos oss du kan. Speciellt nu när det är förbjudet. Det finns nämligen ingenting som gör tjejer kåtare än en ung dödsföraktande man med svärd och tajta brallor. Tro mig, jag vet. Mamma. Nej, tyst. Ett brev. Sök upp den här mannen. Han heter Detreville och är kapten för kungens musketörer. Musketörer? Nej, tyst. Så ger du honom brevet och så hälsar du från lilla snuskungen så kommer han att hjälpa dig. Snusk? Nej, men håll käften! Min son, kom till mamma. Res härifrån, D'Artagnan. Res bort och se dig aldrig mera om... What are you going to do with your life? I want to rock. Yes. What are you going to do with your life? I want to rock. What are you going to do with your life? I want to rock. Hållväxeln, jävla! Ja! Jag skrattar jättehögt! Vad är det som är så roligt? Vad sa du? Jag kan inte höra vad du säger för jag skrattar så jättehögt! Nej, alltså jag frågar bara vad som är så roligt. Det är inte fint att skratta åt folk utan att berätta vad som är roligt. Inte. Kanske det inte är så fint att åka runt på den lilla fula mopulet. Wow! Look who's talking, monsieur Fjolträsk! Vad sa du? Vadå, jag sa fjolträsk bara. Hallå? Hallå? Så! Kallade du mig fjolträsk? Lasse Stefans. Jag heter inte Lasse Stefans. Jag heter D'Artagnan. Angard! Angard. Ska du bli nere? Men gud vad spännande. Får jag hålla dig i tär? Jada! Morsan hade rätt. Vad det gäller brudarna i alla fall. Anka! Anka! Vad gör du? Jag skulle dölera honom! Ja, för det första har vi inte tid. För det andra har du dödat tillräckligt den här veckan. Och för det tredje så hade han faktiskt kunnat döda dig. Titta på honom! Inte särskilt jätteläskigt motstånd för mig, eller hur? Men nej, tänk om han är en av Trevilles musketörer och förklädd bara. Skulle den lilla fula pojken vara en musketör? Jag skrattar jättehögt! men vad är då det här? Den är jättelätt, den är en brev. Men adressera till kapten Treville, idiot. Treville? Varsågod, nu kan du döda honom. Titta, my lady! Ska du få se hur jag dödar den lilla fula pojke utan att få blöd på mina snygga kläder? Titta! Men vänta! Den är ingen spion. Den här lilla puddingen är mera värd levande än död. Hur då? Ja, det du inte vet har du inte ont av. Låt dem leva bara. Men jag blir så sugen på att döda nu. Titta. Men gud vad du är barnslig. Åk tillbaka till Paris istället och berätta för kardinalen att jag reser till England. Som hertigen av Buckingham lämnar London så kommer kardinalen omedelbart till beunderrätten. Hängde du med? Den är jättekrånglig plan. Men hallå. Ja. Var det allt du hade att säga till mig? En annan gång. Du säger alltid en annan gång. Jag är en sexy man. Du är en sexy kvinna. Livet är kort. Let's get funky with me, babe. Jag sa en annan gång, va? Okej. Alla kvinnor vill ha mig. Varför inte du som alla kvinnor?
sexy for my love, love's going to leave me. Woo! Ah, too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. Sexy motherfucker! Fuck! Dålig start, nå jävulst. Aja, skitsamma. Bara jag kom till Paris så ordnas allt. Welcome to the pleasure dome. The world is mine. Relax, don't do it. Men lägg av, det är inte schysst. When you wanna go, hörni,
Helt okej. Ja, ah, du är ny i stan. Syns det? Ja. Jag ska bli musketör. Aha, wow. Jada. Okej, okay, lycka till. What a feel. Du, hallå, hallå, vänta. Vet du vägen till Trevilles palats? Alltså jag hade en adress men den blev som stulen. Alltså jag är ledsen men jag ska iväg på en dansklass. Att jag hinner tyvärr inte. Vänta! Jag måste få tacka i hand. Aha. Jag heter Dartan Young. Hej, Caroline Bonasjö. Fint namn. Vad kallar du för Carrie? Nej. Du är snygg och jävulst. Okej, okay, hej då. Är du modell? Nej. Vadå, driver du med mig? Alltså jag tänkte på det förut va, när jag var lite yngre och sådär men... Nej men alltså man måste vara så sjukt jäkla lång va, och jag är så jäkla kort. Precis. Jag... Okej, okay, hej då. Nej, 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 alltså jag menar inte kort. Nej, nej. Jag... Var är Athos? Han är på väg. Mina herrar, kungen sa till mig i morse att han i fortsättningen tänker rekrytera sina musketörer från kardinalens garde. Va? Vad lovar för det? Kardinalen sa rakt i ansiktet på hans majestät att hans egna tappra gardister hade varit tvungna att arrestera någon musketör som betett sig olämpligt på krogen. Herre jävlar. Arrestera musketörer. Det var inte vi. Och han nämnde namn. Åh fan. Athos, Porthos, Aramis. Vad är det som händer? Har ni fullständigt tappat greppet? Titta på er. Hey. En fåfäng Casanova och en skabbig tjockis med peruk. Hej! Hej! Det är ingen peruk! Tappar jag! Jaha, hur får det där se så spänstigt och fluffigt ut då? Alltså tricket är att använda sjukt jävla mycket balsam. Så han blir hårfrän och lockton. Där går jag upplagd för frisyrtips. Var är Athos? Han är svårt sårad, kapten. Ja. Riktigt jävla bakis tror jag vi brukar kalla det. Lyssna noga nu mina herrar musketörer. Från och med nu så är det slut med att hänga på krogen. Okay. Slut med att hamna i bråk och dra blankt på öppen gata. Okay. Framförallt så kräver jag att ni håller er undan för kardinalens uppenbart överlägsna gardister. Hej! Så överlägsna är de faktiskt inte. Nej! Sex mot sex. Och ni låter er arresteras. Okej, okay, okej, okay, det stämmer. De var sex mot sex. Men de... Följer i ryggen! Precis! Men vi gav oss inte. Vi kämpade på mot övermakten! Ja, och även om Porthos tappade sin värja så lyckades han slå ihjäl två av gardisterna. Med bara nära! Ja visst, det var en jävel som kom åt frillan. Allt med helt jävla nattsvart. Jag slog igen dem bara. Ja. Och Athos blev sårad. Ja. Var då? I axeln. I benet. Alltså axelbenet där som går. Nej, jag ger upp. Musketörernas tid är förbi, det är lika bra att inse det. Ni är för gamla, vi är för gamla. Vi skulle behöva något yngre, nyare, snyggare, snabbare som han där. Tror ni något som det här hade hänt på min tid? Nej, jag går till kungen och säger att vi lägger ner kompanin. Hej! Vad fan, det var chans! Kallade på mig, monsieur kapitän. Athos. Är du okej? Okay? Ja. Nej. Va? Nej. Nej. Du är inte sårad. Nej, för fan. Jo, för fan. Jo, för fan. Var är du sårad? I benet. Magen. Axeln. I axeln? Ja. Gör det ont? Det är ingen fara. Hey! Nu gör det ont! Försvinn härifrån! Håll er undan, kardinalens gardister! Håll er vid liv åtminstone! Ska vi se om jag kan blidka kungen en sista gång? Hej, kapten Treville! Ja, vad vill du då? Bli musketör. Kom igen, schysst, jag har fan åkt moppe 150 mil. Ja, men ge dig iväg, va? Snälla, jag gör vad som helst, vad du vill! Hör du, Hilla? Försvinn.
skitunge. Okej, okay, fuck you, old man. Fuck you, puppy. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you! Vad sa du? Jag sa fuck you. Säg det igen. What the fuck? Fuck you! Nej, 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 nej. Säg det sådär som du sa det. Fuck you! Boy, you really got me going. You got me so I don't know what I'm doing. Are you talking to me, old man? Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You can't sleep at night. Oh yeah, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me. You really got me. You really got me. Set me free. I always wanna be by your side. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't leave at night. Oh yeah, you really got me going. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah. Du är oslipad, men du har energin. Och du är ung, det är viktigt. Tack. Men det är något annat också. Något igenkännbart, som om jag har träffat dig förr. Ja, ja, det kanske mor min. Alltså, jag är skitlik henne. Hon sa att hon kände dig när hon bodde i Paris. Hon skickade mig ett brev, men det blev som stul. Vad heter din mamma då? Jag skulle hälsa från lilla snuskungen. Ja. Jag brukar kalla alla mina kvinnor lilla snuskungen. Det är enklast så. Okej. Vem tog brevet då? Han hade lila kläder och en mask över ena ögat. Pratar han så här? Jag skrattar jättehögt! Känner du han? Alla känner honom. Det är Rochefort, kardinalens bödel. Ingen du vill möta i ärlig strid. Hej, om jag möter så dödar han. Ja, ja, visst, visst. Du, jag skiter till om jag blir musketör. Bara jag får göra upp med en gång för alla. Du har staker, det är bra. Men musketör, det är inget man blir utan vidare. Och det är inte jag, utan kungen som avgör vem som ska tas upp i kompaniet. Men jag är intresserad. Härligt. Jävligt intresserad. Alltså, du påminner mig om mig själv när jag var inne och drar upp den där jeansjackan. Man klipper av värmarna, slänger bort dem. Den tror jag nivet. You motherfucker! Atos, förlåt, förlåt. Big fan, love your work. Hej! Bara för att du hörde vår kapten snacka lite avspänt med mig och mina vänner så betyder inte det att du kan behandla oss på samma sätt. Nej för fan, det var liksom inte meningen. Förlåt, jag har lite bråttom. Du vet uppenbarligen inte hur man uppför sig. Nej, precis! Vad kan man begära av en jävla bonde? Hej! Det där var onödigt, not so jävulst! Det kan hända att jag kommer rätt långt från Paris men det är inte någon rätt att kalla mig för bondjävel. Eller så gör du det. Hade jag inte så bråttom så. Du bäste monsieur bråttom. Ni hittar mig lätt utan att behöva springa. Om ni förstår vad jag menar. Jada. Duell. Ja, inte här. Möt mig vid Karmeliterkloster klockan 12. Och låt mig inte vänta. Då kan jag få bråttom att hitta er. Alla. Vad fan glor du på?
kommer ha ditt eget långa vackra år kvar när du är lika gammal som jag, va? Jag vet inte om jag vill bli så gammal. Nej, du kommer inte bli gammal, för du ska dö idag. Va? Alla som har sett mig utan frillan måste dö. Va? That's the rules, motherfucker. Som öppnar utanför Kalikitos. Karmeliterkloster. Ja! Jag sa ju det för fan. Det där fucking jävla klostret som var på K. Möt mig klockan 12. 12 o'clock, TikTok. Fuck you. Du, vänta. Kan vi säga 12:30? Ja, det är skitbra. Hinna fixa frillan först. Fuck you. Vänta, snälla. Jag har inte varit med någon annan. Det finns bara plats för en kvinna i mitt liv, baby. Det är du. Gråt inte mer nu, min enda, min vackraste. Men du tycker inte om när jag gråter. Jo, jag älskar allt hos dig. Allt. Är det säkert? Jag svär på min musketörherre. Har du en nästuk? Ja. Nej! Men jag kan slicka bort tårarna. Kan du? Ja! Armis, du har en näsduk där i bakfickan. Du grabben, jag håller på att slicka lite där, så du kan, okej? Okay? Men du behöver inte slicka för du har näsduk. Men du behöver inte lägga dig! Tack! Vems trosor är det här? Fuck! Det är inte mina. Nej, det är inte mina heller. Nej. Jag hoppas det. Vems är det? Ärligt talat, jag... Nej, jag vet inte. Du vet inte? Oh. Ingen aning. Du går omkring med trosor i bakfickan och vet inte ens vem de tillhör. Men det är inte så himla enkelt. Det hade varit mycket lättare om ni hade märkt dem som man gör på dagis. Det här är mina. All right, baby. Thanks. Det ska jag lägga på minnet. Den Thanks. Enda kvinnan i mitt liv. Kiss my ass! I lick it, baby. Vet du varför han ska slicka hela tiden? Nej. Så liten. Va? Nej. Okej, okay, det är inte sant. Det är inte sant! Dis! Två saker. Ett, det är inte sant. Två, ska vi säga klockan ett vid... Det kan med liter klostret jävla. Damn fucking right, jävla! Det är inte sant! Tja! Där tar ni en, eller hur? Det är jag, modellen. Jaha, men hur är läget då? Dåligt. Jaha, men hur gick det med den där musketörgrejen då? Också dåligt. Herregud, det har ju bara varit här en halv dag. Men alltså, det här kan ju ta sjukt lång tid. Får väl inte ge upp, va? Du är ju ung, du har hela livet framför dig. Ja, kanske inte! Jag ska dela med Atos om en halvtimme, med Portos om en timme och med Aramis efter det. Så jag vill max en 2 timmar kvar att leva. Jaha, nej gud vad tråkigt. Men vad fan, man får ju tänka lite positivt då. Ja, hur då? Jag är i Paris och ska slås ihjäl av riktiga musketörer. Det är ändå ganska så coolt det. Ja, men alltså, du kommer ju att dö. Och så har jag fått möta den vackraste kvinnan som finns på jorden. Nej, du, alltså det finns många kvinnor som är mycket vackrare än mig och mycket längre än jag också. Nej, Carolina kanske ska dö om en halvtimme. Och gudarna ska veta att det inte är mycket. Men om man får tillbringa den tiden med dig så kan jag dö i frid. Alltså du, det hade varit jättetrevligt, men grejen är... Snälla, vad säger du? Får jag tillbringa resten av livet mitt med dig? Now I had the time of my life. I never felt this way before. I swear it's the truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long. Now I finally found someone to stand by me. Saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy.
each other's hands, but she seems to understand. Yeah, jealousy. Just remember, you're the one thing. Woo! I can't get enough of. So I tell you something. This could be love. Men lyft det, baby, lyft det. I know. Men alltså det förra kammarjungfrun som kom för sent, hon blev liksom avrättad. Shit, vem jobbar du åt? Drottningen. Wow. Yeah. Okej. Okay. Ja, men lycka till med duellerna. Vänta, hallå. Får jag träffa dig en gång till? Rochefort, du har bara varit borta en vecka. Har du hunnit döda alla de här på bara en vecka? Ja. Hur många är det? 14? Nej, det är 14 människor och en lille hund. Lille hund, vad hade lille hund gjort? Ingenting, men det var jätteful. Den var liten, äcklig, hade inget hör. Jag hatar fula hundar. Hattar, hattar. Vissa lite återhållsamhet. Döda bara dem du får order om att döda. Gud. När jag blir kung här i landet skulle det vara trevligt ifall det fanns några undersåtar kvar. Ja, såklart. Mm. Och benådningen. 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 Be. Be. Nåd. Nådningen. Ningen. Ja. Benådningen. Alltså jag orkar fan inte det. Det är på min befallning. Och för statens bästa som bäraren av detta dokument har gjort. Det han har gjort. Kardinal Richelieu. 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 För helvete, vad heter? Vänta! Något nytt om hertigen av Buckingham. Min lady är i London och ger oss besked så fort Buckingham lämnar England. Gode gud, Ible! Hans knubbiga små änglar, vad jag hatar den mannen. Hur kan drottningen välja honom? Buckingham! Framför mig. Kardinal Richelieu! Ett ord från er och Buckingham är död! Men nej, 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 nej! Inget dödande, inte än. Ne? Vi håller oss till planen. Först måste hertigen kompromettera drottningen, drottningen avrättas. Och när sedan vår kära majestät dör en till synes naturlig men allt för tidig död tar jag över makten och äran i evigheten. Amen. Ja. Den var en jättekrunglig plan. Var den upp till mig? Så hade de legat i jorden för länge sedan, tack jag vet. Det är det som är skillnaden mellan dig och mig. Du är ond och snygg. Dum, jag är ond och ful. Jättesmart. Jag är snygg. Det här har ingenting med utseende att göra. Snygg. Du är jättedum, jag är överintelligent. Sitta nu, kommer du upp. Kära, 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 kära drottning. Kardinalen vill tala med mig. Jag har ett kort men viktigt samtal som rör er och Frankrikes framtid. Jag är som ni redan vet, inte intresserad. Jaha, även om ni nu är född här i landet, Anna av Österrike, så är ni väl ändå intresserade av att leva, eller jag ska väl säga, överleva här. Ni hotar er drottning, kardinalen. Jag är bara pragmatisk. Jag är fortfarande inte intresserad. Korsfar. Oui. Ah!
kardinalen. Även mina egna små hovdamer kontrollerar ni. Grattis! Tackar. Ers majestät! Herregud, jag ber 1000 gånger om ursäkt att jag är så sjukt vansinnigt försenad. Jag lovar, det kommer aldrig mer upprepas. Det var bara idag. Men jag ber er, min drottning, avrätta mig inte. Jag får väl erkänna att jag trodde att jag hade alla under min kontroll. Men den här flickan är uppenbarligen ny. Vad heter du, mitt barn? Caroline, res dig! Vad vill ni mig, kardinalen? Jag vill er bara väl. Anna, får jag säga. Anna. Nej. Låt oss vara uppriktiga. Anna. Vi vet båda mycket väl att vår kära majestät inte kan ge er den tronarvinge som både ni och Frankrike kräver. Ja, ta inte det personligt. Ingen kvinna är god nog åt honom. Unga pojkar däremot. Ah, jag trodde annars att de unga pojkarna var prästerskapets område. Touché, Anna. Touché. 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 Herregud, kom nu till saken någon gång, kardinalen. Jag föreslår en allians mellan oss. En fysisk, kroppslig, lite fuktig allians. Med det för ögonen att skapa just en tronarvinge åt Frankrike. Jag skulle hellre ha sex med en get än med er, kardinalen. Får jag se på? Ni äcklar mig! Vänta här nu! Vet du hur du får mig att känna mig? Nej, nej, snälla, sjung inte! You make me feel so good inside, girl. I always wanted a girl just like you. Such a PYT. Such a... Yeah. When you come from, lady, ooh, won't you take me there right away? Won't you, baby? Tenderoni, you gotta be smart. My nature, sugar, fly with me. Don't you know now? It's the perfect time. We could get it right in the city lights and then tonight. It's the loving pain. Lugna ner er, grabben. Jag bett två av mina vänner tjänstgöra som sekundanter. De har inte kommit än. Jaha. Så jag har inga sekundanter. Jag kom till Paris idag och känn bara kapten Treville. Eller, känn och känn. Min mamma kände han när hon bodde här. All respekt, monsieur, men Treville, han känner många mammor. Jaha. Har ni duellerat mycket? Nej, aldrig. Så det är verkligen en stor ära för att debutera mot en sån framstående musketör som ni. Jag har aldrig duellerat för. Syns det? Fuck, man. Du, innan vi sätter igång plågas ni mycket av skadan i axeln. Nej, det är ingen fara. Och nu föredrar du vänta till såret är läkt. Ja, nej tack, och i vilket fall som helst så fäktar jag lika bra med båda armarna. Så det ger ingen fördel. Du missförstår mig. Jag är inte ute efter någon fördel. Om du har brått att bli av med mig så låt oss för all del sätta igång.
Eina, din inställning. Vi bör få det här överstökat så fort som möjligt. Kardinalen har förbjudit all duellering och hans gardister är ständigt på utkik efter folk som bryter mot lagen. Svårt att passa tiden, Portos. Är Portos den här sekundanten? Ja. Har du något emot det? Nej, nej, nej. Hej, bebis! Kolla här. Två trosor på en timme. Playa, playa, playa! Och där har vi nummer två. Aramis. De kallar oss de tre oskiljaktiga. Vid hovet, bland musketörer, hos folket, överallt i Paris. Athos, Portos, Aramis. Sex, drugs, rock and roll! Allt vi gör, gör vi ihop. Nu har ni ännu en sak gemensamt. Hej! Motherfucker, vad gör han nu? Du ska komma... Är det han du ska duellera med? Ja, yeah, baby. No, fuck it, baby. Det är jag som ska slåss med honom. Va? Vad ska du? Yes! Fast inte först klockan 12.30. Nej, men hej, hej, hej. Det är jag som ska möta honom. Ska du? Ja. Ska du duellera med honom också? Ja, fast inte först klockan ett. Men vad fan? Hur länge har du varit i Paris, sa du? Vilken jävla kille! Okej. Okay. Och nu alla är samlade så ska jag be att få framföra mina djupaste ursäkter. Nej, hej! Ni missförstår mig hela tiden. Jag ber om ursäkt om jag inte lyckas ställa upp i samtliga dueller. Men Athos här har förtur för att döda mig. Vilket minskar era chanser, Portos. Och förvandla era, Aramis. Nästan till noll, jag är ledsen för det. Det är det enda stället jag ber om ursäkt för. I övrigt, inte för någonting. Okej, då kör vi! Jaha, förlåt. Jag var inte beredd. Vi gör det igen. Han är aldrig duellerad. Vilken jävla fjant! No, no, notorious, notorious. Fuck. Lägg undan bärgarna! Lägg undan bärgarna! Hej, musketörer! Musketörer! Jag ser ni duellerar här. Nå, hur var det med duellförbudet nu igen? Görs du undantag för pensionärer, kanske? Hey! Fuck you! Varför inte låta oss slåss i fred, flickor? På så sätt får ni gratis underhållning utan att behöva svettas. Ja, jag är ledsen, farfar. Men det är alldeles omöjligt. Vi följer bara kardinalens order. Vi lyder bara de Trevilles order. De Treville? Yeah. Och vem fan är det? Din morsa! Vi är tre. Men den här gången slåss vi tills vi stupar. Yes! Jag vägrar visa mig på Treville och få stryka en gång till. All right! Okej! Hey, hey. Fuck you, man. Hej, ni sa att ni bara var tre, men så vitt jag kan se så är vi fyra. Du är knappast en av oss, grabben. Jag kanske inte är klädd som en musketör. Men mitt hjärta säger mig att jag är en. Den rösten tänker jag följa. Hörru, Maria Montazami, akta dig. Spring och rädda din lilla röv. Maria! Maria! What the fuck? Jag inte tänker lämna den här platsen som besegrad. Fuck it! Kom igen. Åh, oh, Liski! Men håll käften! Hallå! Hej! De små rollerna bara dämpas en aning, va? Åh, ursäkta här, huvudroll. Leif André! Leif André! Hej, grabben! Grabben, vad är det du heter? Jag heter D'Artagnan! D'Artagnan! Vilket jävla namn! Nu ska du ta och jobba lite på det, grabben. Vadå då? Ursäkta, men det låter inte särskilt rock'n'roll. Rock'n'roll? Så Aramis låter som rock'n'roll? Ja, that's pretty rock'n'roll, man. Aramis! Mer än Portos i alla fall. Portos betyder tjockis på latin, visst du det? Lägg av dig för fan, kom igen! What the fuck? Okej, Pocahontas och company. Hur ska ni ha det? Ska ni slåss eller ska vi vänta på att ni dör en naturlig död? Musketörer! En för alla! Alla
Gabriel! Vad fan snackar du? Alla för Sex, Drugs and Rock and Roll! Skälla lite grann på er också. Hans eminens här har beklagat sig över era musketörer igen. Han blir sjuk av det. Förstår ni? Sjuk. Sjuk till kropp och själ, och då blir han så där vansinnigt tråkig. Ers majestät, det är inte kungens musketörer, utan kardinalens gardister som ständigt muckar gräl. Ers majestät, jag måste protestera. Så. Min kära lilla pojke. Sätt er ner där. Ni ska inte behöva anstränga er mer sjuk som ni är. Just så, kom dessutom ihåg att folk kallar mig Louis den rättfärdige. Låt oss också se om jag inte förtjänar det epitetet. Jag litar helt på ers majestäts rättfärdighet. Därför väntar jag lugnt och tålmodigt på vad ni må besluta. Ja, väntar ni bara. Ni ska inte behöva vänta så länge. Nej, nej, nej. Jag ska bara simma som en säl. Ja. Fisk till säl? Ni sa att det var kardinalens gardister som började. Ers majestät. Puss. Ers majestät. Tre av ers majestäts mest trofasta män, Athos, Porthos och Aramis, hade avtalat att träffas bakom karmeliterklostret för att övningsfäkta med en ung pojke från landet. Då de blev störda av Jussak och fyra av kardinalens gardister som uppenbarligen också bestämt sig för att träffas där för att utöva någon och form av... Och där gav det mig något att tänka på. De kanske kom för att duellera själva. Jag anklagar ingen. Ers majestät får själv dra sina slutsatser. Ja, det får jag, för jag är kung. Ja! Ers majestät. Jag är kung, ni är bara kardinal. Så tyst med er. Håll fisken. Ja. Jag tänkte gömma mig. Ni kan inte hitta mig. Men leta då. Var är kungen då? Bakom tronen.
Kan han vara bakom tronen? Henry! Ja! Lurad. Ja, det får man lov att säga. Lurad. Ja, han med. Ni sa att det var gardisterna som började. Det är inte gott att veta vad som är sanningen. Men jag tror att Louis den rättfärdige instinktivt känner det på sig. Ja, det gör han. Han har goda instinkter. Och, om jag får säga det, en utsökt smak. Man brukar kalla mig Louis den välklädde. Ja. Louis den höghårige. Ja, ja, och Louis den med den europeiska kontinentens mest spektakulära glasögon. Ja. Nej. They seek him here. Var? They seek him there. Vem då? Regent Street. Or Leicester Square. Eagerly pursuing all the latest fashion trends. Now he's a dedicated follower of fashion. Oh yes he is. Oh yes he is. Oh yes he is. Oh yes he is. One week he's in polka dots, the next week he's in stripes. Now he's a dedicated follower of fashion. Oh yes he is. Ja, men snälla. Oh yes he is. Nu måste ni sluta faktiskt. Faktiskt måste ni sluta nu. Nu måste ni sluta. Det måste ni faktiskt göra. Han har slutat och jag är kung, eller? Ja visst. Jag är kung! Oh. Vadå, du skämtar nu, eller? Ja, men vad fan? Musketörerna hade med sig en ung pojkvasker. Ja, och Athos var dessutom svårt sårad. Ändå lyckades dessa fyra besegra fem av kardinalens bästa män. Och en... bara en pojkvasker. Hans namn är D'Artagnan. D'Artagnan. Han uppförde sig så lysande så jag skulle vilja rekommendera honom för ers majestät. Men berätta mer om den här pojkvasken, ni sa ung. Ja. Det låter spännande tycker jag. Hur ung pratar vi? Kanske att ers majestät vill avgöra själv. Mina herrar! Ers majestät! Mina gardister försöker bara upprätthålla ers majestät eget duellförbud. Plats! Ers majestäts musketörer! Där! Ni sa ung, men inte att han var så voff. Eller hur? Voff, voff, voff. Res er upp. Nej, inte du, inte du. Var det han som besegrade Jussak? Mm. Inte bara det, ers majestät. Om inte D'Artagnan hade dykt upp och hjälpt till så hade ingen av oss kunnat göra ers majestät vår uppvaktning här ikväll. Åh, oh, en liten ulv i fårakläder alltså. Säg mig, unge man. Var kommer ni ifrån? Jag är född och uppvuxen på Vischan. Åh, oh, där har jag aldrig varit. Är det vackert där? Ja, det är grönt och fint och så, men det kan inte mäta sig med ers majestät. Voff! Förlåt, vad sa ers majestät? Jag sa voff, sa jag. Och nu kommer det lite mera skäll. Fy!
Om ni fortsätter på det här viset så kommer hans eminens att få förnya sitt kompani var tredje vecka. Väl gott och väl att det försvinner en kar då och då. Men fem på en dag, det är bara för mycket av det goda, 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 goda. Hur sa? Därför ser Ers Majestät att de ångrar sig och ber om ursäkt. Ja, så det är det jag ser. Ja, Ers Majestät! Vi låter oss gärna hugga sig små bitar för Ers Majestät! Vad det dummaste jag någonsin har hört! Vad ska jag med er i små bitar? Jag måste säga att jag är så trött på hela den här machobubblan. Pang, bom, krasch, piss och skit och ångest och terapi. Nej, fy fan, säger jag. Ta mig bara härifrån. Ursäkta, Ers Majestät! Jag tror jag förstår vad Ers Majestät menar. Det tror jag inte alls, tyvärr. Så! Musketörer! Följ mig i det dur! Unplugged! Saying I love you is not the words I want to hear from you. It's not that I want to, not to say, but if you only knew how easy it would be to show me how you feel more than words. All you have to do to make it real, then you wouldn't have to say that you love me. My lady, ge mig för guds skull lite goda nyheter. Jag svär, för varje sekund som den här idioten är kung så är det något inom mig som går sönder. Ja, hertigen av Buckingham på väg till Paris för att möta drottningen. Halleluja! Give me five, God! Fågors får att skugga drottningen när de träffar hertigen. Inget dödande, kom ihåg det. Vi behöver dem levande. Ja. Vad är han här? Vem? Alltså sjunger. Det är bara kungens nya leksak, en present från Treville. Den lilla leksaken är Trevilles okände son. Treville har en son som Treville inte känner till. Inte lilla sonen heller, enligt det här brevet. Här kan vi ha nytta av. Lilla snuskungen, ooh, kinky. Lär känna pojken så där som bara du kan. Det där som bara jag kan, ja. What would you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say? I took those words away, then you couldn't make things new. Yes, I say I ett litet ömhetsbevis två män emellan, skulle det vara något märkligt med det, eller? Eller? Inget märkligt alls, Ers Majestät. Män kysser män hela tiden. Förlåt, Ers Majestät, jag är liksom bara inte van med storstadens seder och bruk. Kungen. Tack så mycket! Och här är ett litet bevis på att jag är mycket, mycket, mycket nöjd med er. Varsågod. Och nu om ni ursäktar, plikten kallar, jag måste dra mig tillbaka. Hjälp mig! Jag lyssna noga nu. Vill du bli musketör? Ja då. Blir du kysst av en kung? Kyss för helvete tillbaka. Absolutely.
Åh! Oh. Oh, ja, nej. Vad ska vi göra med alla dina stålar då, tycker du? Jag vet inte. Pensionsspara. Fuck you! Vänta! Du hänger väl med? Nej, men alltså, jag vet inte. Du vet inte? Nej, men jag ska på ett superviktigt, superhemligt möte ikväll. Viktigare än oss? D'Artagnan, det är en sak du måste veta, men jag... Vad var det där? Nu vet du. Vadå? När man blir kysst av en kung. Så kyss för helvete tillbaka! Vi ses sen då! Ja, men jag kan inte lova något! Jävla på! Of the VIP room. Fuck this shit. Motherfuckers. Autos. Varför är inte du med på kuddfesten? Ja, varför är inte du? Jag tänkte jag skulle vänta på Caroline. Mm. Kärlek. Fuck that shit. Va? Kom. Jag ska berätta en historia för dig om kärlek. Om dig själv? Nej. Men först ska vi röka på. Alltså, jag har aldrig rökt förr. Så, och håll. Håll. Yeah, baby. Håll. Och blås ut. Där, ja. Så, ja. Kom igen, berätta. All right. Alltså, historien handlar inte om mig. Utan om en vän till mig. I ett annat land, långt borta. Okej. På andra sidan havet. Han blev förälskad i en flicka på 16 år. Beautiful. Like a fucking angel, man. Han inte bara förälskade sig, han blev besatt. Han var prästens son, hon var ingenting.
Men han gifte sig med henne ändå, trots alla varningar. Ja, men vad fan, han älskar henne ju. Ja, han älskar henne. Och sexet, man. Sexet var fucking outstanding. Jag menar, hon gick med på allt, du vet. Framifrån, bakifrån, från sidan, långt ifrån. You name it. Det var bara en sak som var märklig. Eller två, som det skulle visa sig. Hon gjorde det aldrig i dagsljus. Hon gick med på vad som helst, men det måste vara mörkt. Ja, vad fan, hon var nog bara blyg alltså. Det är jag. Ja, det kan jag fucking tänka mig att det är, men. Men så var det den andra lilla saken. En dag kom jag på henne när hon badade i en liten sjö nere vid kyrkan. Vänta, vänta. Han kom på henne. Va? Han, din kompis. Han kom på henne. Ja, han, ja, vem bryr sig? Han kom på henne. Hon såg honom inte, stod med ryggen till. Hennes våta hår som smekte hennes kropp. En liten vattendroppe som gled ner för korsryggen. Han följde droppen med blicken. Hon plötsligt vände sig om och såg på honom. Hennes ansikte förvreds av fruktan. Men han såg inte hennes ansikte, nej. Allt han kunde se, det var hennes lilla kuk. Ja, vad fan, det var nog bara kallt i vattnet alltså. Jo, jo, men alltså min kuk blev också liten och jag badade kallt. Åh, fan. Ja, just det. Hans vackra ängel var försedd med den vackraste lilla kuk man bara kan tänka sig. Vad gjorde du då? Jag hängde ner i träd, red därifrån och återvände aldrig. Vad gjorde du, sa du? Jag hängde ner i träd, red därifrån hängde och återvände. Hängde du? Ja, jag hängde den. Är du inte klok i huvudet? Va? Vad gjorde du det för? Ja, varför inte? Vad fan, vad sa polis då? Polis? Vilken jävla polis? Det var fucking Vilda Västern, man! Det fanns inga jävla lagar! Men vadå, man kan väl inte hänga folk bara... Ja, men jag gjorde det, okej? Okay? I used to love her, man! But I have to kill her! I had to put her 6 feet under and I can still hear her complain. So fuck kärleken, my friend! Fuck the fucking kärlek! Otto! Fuck all you bitches! Motherfuck you, fucking Cooper! Otto! Sätt dig där, sätt dig. Sätt dig där. Du är... Du är... Berätta om tjejer med kukas. Johan Alton blev hög. Han berättade om tjejer med kukan. Blir depressiv. Sen knatar han hem. Vet du, han borde gå och snacka med sån där kiropraktor. Alltså. Men skit i det, för nu ska vi parta. Alltså jag vet inte, det har varit en lång natt. Och jag kan... Nej, kom igen nu. Det är det här du har drömt om. Det är det här som är musketörlivet. Sex, drugs, rock and roll. Ja, skit i hon som skulle komma. Det finns ju nog med tjejer här. Ja. Titta, jag fick en trosa till. En jätte... Ja. I made it through the wilderness. Somehow I made it through. I didn't know how lost I was until I found you. I must be incomplete. I've been hurt. I was so. As you made me feel shiny and new, like a virgin touched for the very first time, like a virgin when your heart beat next to mine. I'm gonna give you all my love, boy. My fear is fading fast. Been saving it all for you, 'cause only love can last. You're so fine, and your mind make me strong. Like a virgin touched for the very first time, like a virgin.
D'Artagnan! Va? Your girlfriend is here! Va, du är väl ingen tjej, lilla gubben? Men vad fan? Hej! Caroline, där är du ju! Kom! Alltså, jag trodde inte skulle komma! Nej, jag ser det. Du, det här är inte som det ser ut. Eller okej, jag vet inte vad det ser ut som jag kan förklara. Allting har förklaring. Aramis, hjälp mig! Kan inte han få dina trosor? Jag vågar inte fråga själv. Jag tror inte du var som alla andra i den jävla stan. Jag trodde du var bättre. Jag är det! Ja, nej, men det spelar ingen roll. Det är mitt fel. Jag skulle bara aldrig ha kommit hit. Så. Nej, Caroline, vänta! Nu fortsätter vi där vi slutar en annan gång då. Ja, en annan gång. Nu säger vi det då. En annan gång. Ja, en annan gång! Caroline! Caroline! Snälla. Kan väl få förklara? Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm night, almost left. You picture me, I'm walking too far ahead. You call them to me, I can't hear what you have said. You said, go slow, almost left behind. The second hand's on wins. If you lost, you can look and you will. Caroline, förlåt. Jag trodde att du skulle komma. Jag trodde att du var med en annan. Jag var full! Fan! Förlåt bara. Nej, men alltså. Du behöver inte säga någonting. Jag har ingen rätt att kräva någonting av dig. Verkligen inte. Jo, du har rätt. Nej. Du har all rätt att du kan kräva vad du vill av mig. Jag älskar dig, Caroline. Åh, du är så snabb att prata om kärlek. Det är för att kärleken kom så plötsligt. Och för första gången. Du måste veta att jag är bara 19 vårar. Jaha, oj. Eller alltså, jag ska fylla 19 snart. Oh, shit. Ja, då är du förälskad en betydligt äldre kvinna. Jag vet att vi bara känt varandra några timmar, men jag älskar dig, Caroline! Oh! Menar du? Jag kan inte säga något mer. Klockan slår 12 och det står någon där borta och väntar på mig. En dejt? Nej! Ja, då följer jag med. Nej!
Men en annan kväll, okej? Okay? När som helst, baby. Säger vi det. Få återkända. I am the king of the world! Hey! Wait! Vad håller du på med? Du sa ju att du inte skulle följa efter mig. Du sa att du inte skulle gå på en dejt! Ja, men det här är ingen dejt. Det här är högförräderi. Yes. What? Take my arm and madam, and let us continue. Yes. Hey! Oh my god, my lord, please don't. My lord, please! Varför pratar alla engelsk? Vi är nästan i krig med England. Är du spion? Detta är hertigen av Buckingham. Hey! Oh. Yeah! Och han älskar drottningen och vill träffa henne en sista gång innan kriget börjar. Men egentligen en sjukt stor hemlighet, så att det borde inte jag berätta. Men jag gör det för att du måste förstå att vi håller liksom inte på, utan jag gör det för drottningen, okej? Okay? Håll käften nu. Stick härifrån. Och nästa gång vi ses. Åh gud, vad lika sexy som du är nu. Let me do the talking. No, no, please. My lord, I am so, so sorry. But I was... svartsjuk, vad heter det? Black sick. Yes. Black sick. Very much. But you see, I love this young woman over there. And if there's anything I can do this for you. You offer me your services. I accept them. Stay here, keep watch. And if anyone spies on us, kill them. I will kill them. I will kill them. Ah! I will kill them. Ah! My lord, the queen. Music, maestro. My queen! Buckingham! Gå! Gå! Det är farligt! It's a fella from Cardinalen. It's a trap. Your Majesty, I knew I was a fool, a madman to believe that snow could become animate, that marble could become warm. But what you want when one loves, one easily believes in love. Besides, the journey has not been a total loss for me since I'm seeing you, my love. Jag kom bara för att säga dig that we must never meet each other again. Gå nu! The softness of your voice covers the hardness of your words. I love you. Our hearts have been forged together by God. My lord, jag har aldrig sagt that I love you. Where will you ever find a love like mine? A love it's neither time, nor absence, nor despair can extinguish. Vansinne! Vansinne! That night, you loved me. Yes, you did. I can see it in your eyes. But it cannot be. I'm the queen of Frankrike. And I will go to war against this wretched country that keeps us apart. Will you do that for me? Oh, yes. I will kill for you, darling. Murder innocent people. Women and children. Old and disabled. I will even kill small, furry animals just to be with you, my queen. Herregud, vad du är romantisk. In my despair, I have written a song for you. This is too much. I'm so sorry, sir, but we have to be quiet. My sincere apologies. I love you! I love you! I love you! Ho, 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 ho. Give me a sign of your love. Will you go away if I give you what you want? Yes, I swear. So take it. Take it! The diamond necklace, please. I will give myself to you here. I just really would like to have that diamond necklace. Vad sa du nu då? Not the knickers, the necklace. Jaha! Jag trodde du ville något annat. No, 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 no.
Där på stubben. No. Take the necklace. Goodbye, my love. Within 6 months, I will be back for you, even if I have to overturn the world. Hello. You go first. No, you go first. You go first. No, you go. There you go. There you go. Okay, go. We will go simultaneously. Wow. Oh yeah. Man vet liksom inte vad man ska säga när man har sett något sånt här. Nej, alltså gud, det är så himla starkt. Alltså mina känslor är lite all over the place just nu, men deras kärlek alltså. Ja. Jag lovade att jag skulle gå tillbaka till de andra, men du kan väl följa med? Va? Ja, nej gud, nu måste jag gå hem. Bara en öl. Max två. Alltså, D'Artagnan. Det är en sak som du måste veta om mig. Okej. Okay. Ja, något viktigt. Säg. Hey, du kan berätta vad som helst för mig. Ingenting kan stå i vägen för vår kärlek. Är det säkert? Helt säkert. Men Caroline, men där är du ju! Var har du varit? Jag har letat överallt. Jag har varit orolig. Jag trodde du hade blivit bortrövad eller något. Men du får inte göra så här. Faktiskt. Hej. Ja, vem är det här? Ska du inte presentera oss? Ja, förlåt, jag är D'Artagnan. Du måste vara färskgubben. Va, nej. Nej, morbror. Nej. Brorsa. Nej, D'Artagnan, det här är min man, Boris Bonacieux. Fast de kallar mig för Boring. Boring Boris. Ja, det blir väl så när man har varit gift i några år. Ja, det blir ju det. Ja. Ja, jag bor också vid hovet. Va? Alltså, jag är så trött på era oregelbundna arbetstider, vet jag. Jag vet aldrig vart hon är någonstans. Det är alltid något med drottningen. Det är drottningen hit eller drottningen dit eller drottningen tatt eller drottningen dit eller drottningen upp eller drottningen ner eller drottningen, ja. Det här, ja, nej, här står jag och babblar på. Ja, men då går väl farsgubben. Det var trevligt att träffa dig, D'Artagnan. Caroline, kommer du? Ja, men ge mig en sekund bara. Visst. Visst, en sekund hit eller dit. Vad gör väl det när man har väntat hela jävla natten och varit orolig med en sekund? Du är gift. Ja. Alltså jag har försökt att säga det här till dig så många gånger, va? Men det har liksom alltid kommit någonting i vägen. Är du gift? Ja. Men du sa att ingenting kunde stå i vägen för vår kärlek. Ja, men kom igen, du är ju gift! Caroline, alltså, kommer du? Alltså, muppen skulle vilja säga hej till sin mamma någon gång den här. Ja, men jag kommer! Du har barn! Ja, men det är bara ett litet ett. Du är så dum! Jag är så trött på dig! Du är så dum! Akta min öga! Hur kunde du låta hertigen träffa drottningen utan att arrestera dem? Du är så sjukt dum! Vänta, hallå, hallå! Det var den här nya övdömen, Caroline Bonacieux, som har smugglat honom in. Den är den enda av övdömen som vi inte kontrollerar. Kontrollerar? Kontrollerar. Kan du prata så man fattar vad du säger? Hallå, jag har lite problem med min franska, okej? Okay? Det här är inte okej, okay, alltså. Han är så dum så att det är synd om honom. Tänker man borde dum, då ser man honom framför sig. Googlar ni dum, ni får bilder på hans lilla dumma ansikte. Jag tack. Är inte dum! Jag är snygg, det är jättestor skillnad! Dum! Men Laila, kan vi inte fokusera lite grann på arbetsuppgifterna nu? Jag har fuckat upp.
Ja, oh, shit happens. Vad fan gör vi nu? My lady, det är därför jag tycker så mycket om dig. Du tänker som en man. Du är så mycket kvinna man kan vara. Men långt, långt, långt där inne, där sitter en jätteliten man. Han är jätteensam, han pratar för sig själv, vet du vad han säger? Nej! Du är dum. Ja! Yeah! Min öga! Så vad gör vi nu? Onda hjärna, tänk onda tankar. Drottningen gav hertigen ett diamanthalsband med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diamantdroppar. Ditt uppdrag, my lady, det blir att åka till London och stjäla två av dessa diamantdroppar. Två? Två, ja. Varför ska jag inte ta hela smycket? Därför att min vansinnigt onda och lite lätt ologiska plan är att du stjäl två. Fråga på det? Ja. Nej! Tänk inte! Gör bara! Om alla hade gjort så som vi sa från början så hade vi inte haft det här problemet. Förstår ni mig? Är lugnt, jag tar två av diamantdropparna. Bara får betalt så förstår jag vad fan som helst. Jag fattar ingenting, men jag är ju uppenbarligen dum! Så fuck you! Vänta, hallå. Oh. Äntligen vi är ensamma. Jag är en sexy man. Du är en sexy kvinna. Livet är kort. Let's get funky with me, baby. Aua, aua. En annan gång. En annan gång. Där. Gift! Hey, I told you, man. Kärleken fucking suger. Hon har barn! Ja, men var det inte bara ett litet än? Jo, men ändå, hon är ju gift! Men det behöver inte vara någon nedköpt, tro mig. Jag vet vad jag pratar om. En hot mill, för fan! Jo! Mill? Du menar milf? Nej, mill. Mothers I'd like to lick. Motherfucker. Okej, ni kanske tycker att det här är kul, men jag fixar inte det här! Fan, fuck storstan! Skit i det, jag åker hem! Men håll käften med dig! Vilket jävla... What the fuck, man? Jävla knäll! Hon... hon är gift! Hon har ett barn, stackars mig! Jag åker hem! Hon är gift! Jävla knäll! Jävla skitunge! Du kommer hit till Paris! Upplever mer på en dag än vad flesta andra gör under ett liv i den här branschen! Du får hänga med oss, de coolaste jävla musketörerna i stan. Fixar en brud, fuckar upp henne, kysser kung. Du har för fan kysst kungen, motherfucker! Det är ingen jävla motgång du gör med, fattar du det? Snacka med mig, jag vet fan hur det var motgång är. Jag har varit musketör sedan långt innan det blev inne. Jävligt långt efter att det blev ute än. Jag vet vad motgång är. Det här är motgång. Fattar du det? Det här jävla motgång. Det du är med om, det är medgång, skitunge. Fixar du inte medgång? Det är bara två ord till dig att säga. Kanske tre eller fyra, jag vet fan inte. Read my hips, fuck you! Right now. Easy, Porto. Ja, men för fan, grabbar. Han trampar ju på mitt hjärta. Han är mitt hjärta och han... Nej, det är en ölbux, är det för fan, men det är som mitt hjärta. Han bara, fuck, han bara trampar på det. Det är väl för fan inte rock'n'roll? Förlåt, men allting är bara så nytt för mig. Det är inte meningen att banga. Nej, men det är det du efter, du bangar. Du bangar sig in i helvete. Så so fuck you, hela vägen hem till vissan. Och kan man knulla en kossa. All right, hey, fuck you! Fuck you! Vad gör du? Jävla bordjävel! Tillbaks till Östersdag! Fuck you! Fuck you! Vi ska slå ihjäl dig! Jävla gånger! I am so fucking out of here! Fuck you! Och kan man lyssna på Abba för fan? Hey, what the fuck? Fuck! Fuck! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Hej grabben! Jag fattar läget.
I've been there. You ain't been there! I've been there! Vi har alla been there. Atos, you been there. Fuck yeah. Portos, du har för i helvete been there. Skojar du? Du ser, vi har alla been there. Okej, okay, här kommer en låt för alla er som har been there. Take it! Save you, you said save.
här låten. Herregud, med lite socker på. Och kardinal, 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 där är du. Kardinal, får man säga herregud med lite socker på? Ja, ja, så länge man prisar vår herre, ers majestät. Ja, men det är ju det jag gör. Jag prisar vår herre med sång och dans. Och min drottning, min drottning, min drottning. Vi måste ha mer av den här musiken på balen. Vilken bal? Har inte hört något om någon jävla bal. Nej, men det är för att vi just beslutat, jag menar, jag just beslutat att vi ska anordna en. Och med vi menar jag ni och jag, inte jag och kardinalen. Eller bara mitt kungliga vi, för jag är kung, eller? Ja, tyvärr. Ja, tyvärr. Jaha, det ser jag fram emot. Om inte ers majestät har något mer att tillägga, så be att få dra mig tillbaka. Nej, det var allt. Det kan gå. Nej, det kan inte. Nej, det kan inte komma tillbaka. Det var något mer. Vad är det? Vad är det? Drottningen måste komma ihåg att använda sina händer på balen. Nej, nej. Sina fingrar? Nej. Ett ord, två ord. Ett ord. Nagellack. Halsband, pucko. Halsband, pucko. Oh, förlåt mig, nu minns jag. Drottningen måste komma ihåg att bära diamanthalsbandet med de 12 diamantdropparna. Förstår ni mig? Förstår ni? Ja, jag förstår. Jag förstår precis. Så då bär alltså drottningen halsbandet på balen? Ja, det gör hon. Åh, så bra. Vad kul. Jaha, då var vi överens för en gångs skull. Ja. Det var väl allt jag hade att säga. Så om det inte var något mer, ja, nej, nej, ja. Ja, nej, nej, ja. Färdig. Kom och torka! Hur där släger du balen runt? Ja, alltså inte nu på momangen. Men när? Kanske nästa vecka lite längre. När äger den rum? Nej, snälla du. När äger den rum? Peka på mig med den! Den där är jättevass! Det var inte jag, det var ju han som sa att jag skulle säga det. Jag tänkte bara balekul, tänkte jag. Alltså... Så det är alltså kardinalen som beslutat om den här balen? Min drottning. Det är också kardinalen som vill att jag bär diamanterna. Ämnar drottningen närvara vid balen iförde sitt halssmycke bestående av 12 diamantdroppar? Ja. Så då blir det alltså bal? Ja, det blir bal. Hippi! Så skitkul! Det ska bli att sjunga och dansa hela natten, Rishi. Vi måste ha ett tema. Ett tema måste man ju alltid ha, eller hur? Ja. Jag vet, vi ska ha ett pink-tema, förstår du? Överallt bara pink, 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 pink. Överallt bara pink. Mm, som vanligt då. Ja, du lär dig nu. Rissi, skynda dig nu. Vi måste iväg och tokhoppa. Sätt fart, syster. Drottningen har fortfarande chans att undvika katastrofen. Min lust att förlåta drottningen är nästan lika stor som min lust att avlas mot tronarvingar med drottningen. Jag är förlorad! Kardinalen vet alltihopa! Jag är förlorad! Era falska hycklerskor! Ni jobbar under kardinalen, varenda en av er! Ut härifrån! Ut! Jag är förlorad! Min drottning! Jag är förlorad! Jag hjälper er gärna! Alla förråder mig! Nej! Inte jag! Jag är inte som de andra! Herregud, jag skulle mer än gärna dö för er! Bevisa det! Hur då? Ta livet av dig nu på en gång! Ja, men då kan jag inte hjälpa er. Nej, det är inte så bra. Nej. Du kan ta livet av dig en annan gång! Tack! Vi måste sända ett bud till hertigen. Men vem då? Vem då? Vem kan jag lita på? Vem ska jag tro på? Tro på, tro på när? Tro på när allt är så här. Ja, men... Ni kan tro på mig, ers majestät. Måste jag skriva ett brev? Ja. Dålig plan! Men varför? För jag kan inte skriva. Jag har aldrig behövt skriva något i hela mitt liv. Titta, vilka konstiga händer. Men diktera då för mig vad som ska skrivas. Men de orden kan bli min dom. Skilsmässa, landsförvisning eller ännu värre, avrättning. Ja, om det kommer i händerna på en djävul, kardinal. Men jag garanterar med mitt liv att det når fram till Buckingham. Men hör! Du bara pratar och pratar. Du är ju helt hysterisk. Nej. Visa mig hur. Åh, herregud vad du är sinnessjuk. Nej. Du är schizofren! Nej, det är jag inte. Du är paranoid! Nej. Du vill döda mig!
Min drottning. Min drottning. Jag känner en som kan hjälpa oss. Som jag vet gör vad som helst för mig. Nej, nej, nej. Och åter nej. Det blir inte aktuellt för mig att åka till London. Men varför inte? Herregud, du brukar ju alltid göra det jag ber dig om. Ja, men Caroline, jag vill verkligen inte vara negativ. Nej, men nu är du det. Ja, men vem ska ta hand om muppen då? Ja, men det kan väl ändå jag göra. Men jag blir borta i en vecka. Du har faktiskt inte varit ensam med muppen en enda natt. Du, det var jag som födde den. Ja, men vad har du gjort sedan dess? Vem är det som matar, byter blöjor, tar hand om, sköter, tröstar? Det är jag! Du är ute eller på jobbet eller fan vet vad. Nej, men nu räcker det alltså. Du och jag har ju pratat igenom det här hundratals gånger att det var min tur att göra karriär och du skulle vara hemma och vara pappaledig. Nej, lägg av. Caroline, sluta! Du vet att jag är jättekänslig för höga toner. Alltså, du är så känslig för allt. Okej, då gör vi så här. Om du svarar mig på en enkel fråga så lovar jag att åka till London. Okej, fråga. Vad heter vårt barn? Muppen. Ja. Ja. Men vad heter muppen på riktigt? Fredrik. Filip. Felix. Frodo. Det är en flicka! What? Vadå vill inte? Varför ville han inte? Va? Alltså, jag har ingen aning. Han var helt jäkla hysterisk och bara ställde sjukt konstiga frågor som var helt omöjliga att svara på. Jag är förlorad! Jag är förlorad! Men vänta lite. Alltså, det finns kanske en annan. Vem då? Någon som du kan lita på? Ja, jag tror det. Du tror det? Ja. Hon tror! Ja. Jag är förlorad! Nej. Förlorad! Vojne! Pengar? Ja, drottningen pröjsar. Är uppdraget förknippat med någon form av fara? Vill du att jag ska vara ärlig? Be brutal, baby. Ja. Okay. Yes! Vi snackar London, vi snackar pengar, vi snackar för motherfucking livsfara. Vad är problemet? She is fucking using me. Det är problemet. Och den vackra tjejen utnyttjar mig. Vad fan, är det kristen eller? Ja. Det handlar inte om religion, okej? Okay? Ja, men lägg om. Så här gör vi följer med. Hur kul är det att här utan stålar? Utan brudar? Utan lov att slåss mot gardisterna? Vi snackar ju för fan turné, D'Artagnan. Och tro mig, turnélivet är det enda liv värt att leva. Yeah! Jag följer också med, D'Artagnan. Du är gift, remember? Ja, men jag tar ledigt. Gör du? Ja, lätt.
Okej. Om alla följer med, då följer jag också med. London, here we come. Fuck. Fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Vad är det? Gud, vad är det? Otos, säg det. Nej, vi tar det sen. Aramis! Det finns regler. Yeah, rules, baby. Jaha, men okej, vad då för regler? Inga brudar på bussen. No. På bussen? Ja, när vi ger oss ut på vägarna så stannar brudarna hemma, okej? Okay? So stay home, bitch! Nej, hej. Hej! Hey! Nobody puts baby in the corner. För mig är det helt okej att du följer med. Titta, ni ser vad som händer här. Ni ser vad som händer! Hon splittrar gruppen! Jag säger bara två ord! Yoko Ono. Va? Nej men vänta lite här, alltså, jag splittrar väl ändå ingenting. Det var ändå jag som fixade det här London-gigget till Yoko det. Fucking Ono! Men du, Porto. Hey, fuck! Fuck Marianne Faithfull, Nico, Nancy Spangen, Pamela Andersson, Courtney Love, Marie Fredriksson, fuck! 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 Jävla klantig, jag såg att vi skulle ta det sen, men du var tvungen att dra det. Nej, titta inte på mig! Nej, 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 fuck nej, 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 fuck nej, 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 jag vill inte lägga skulden på någon, men det här är faktiskt ditt fel, Carrie. Kommer alltid någon brud och funkar upp? Men okej, jag följer inte med! Hörrni, det viktiga är att ni får fram brevet till Buckingham. Kom igen nu då, hallå. Jävla kärring. Min bästa, monsieur Bonacieux. Er hustru Caroline är anklagad för att ha deltagit i konspiration mot hans majestät Ludvig den 13. Nej, men jag är oskyldig! Jag är pappaledig! Inför vår herre är vi alla skyldiga. Men jag kräver att få tala med en advokat! Oj, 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 oj. Här har vi en som har sett lite för mycket på filmen. Dålig, dålig amerikansk film! Nej, jag säger ingenting utan att få tala med en advokat! Jag har rätt till ett telefonsamtal! Telefonen? I vilken århundrade tror han att han lever? Jätteroligt! Telefon! Hallå, hallå, hemliga armén! Kan du komma och hjälpa mig? Sätt igång! Undan nu nu! Let's get funky! Step was trouble, for the fool who stumbled on it. Hiding in the dark of watching, I felt the sun chill of danger. Something told me keep on walking, told me I should not have gone there. So baby, cause you cut me like a knife. Det är ni som gör jättedulligt. Ge mig. Titta, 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 titta. Hej, hallå, den här fungerar jättedulligt. Titta. Den fungerar jättebra. Titta, titta, titta. Du ska det söta lille Jesus långt, långt, långt där uppe någonstans. Vill man få någonting ordentligt gjort här omkring får man tydligen göra det själv. Ja. Alla har sin smärtpunkt. Inte jag. Nej. Akta min öga! Nej.
Något de är speciellt känsliga för. Men jag vägrade göra det. Var det allt? Ja, det var allt. Nej, stopp. Hon sa att om inte jag skulle göra det skulle hon be en ung, snygg wannabe-musketör. Datanjang måste stoppas det här brevet för att komma fram. Spärra alla hamnar. Förlåt om jag avbryter här lite grann. Skulle man kunna få ett litet brännmärke till? Jag var liksom på gång här. Det var något som... Nej! Var det nödvändigt? Ja. Få undan liket! Datanjang måste stoppa det här brevet för att komma fram. Spärra alla hamnar, se till så han inte kan korsa kanalen och få hit My Lady och diamanterna i säkerhet. No problem. Croissant. Vårt svar! Kom ihåg nu, inga misstag den här gången. It doesn't matter if you're black or French. Så det var du som låg bakom alla de här rock and roll freak accidents. Lasse Stefans! Hur ska du ta dig över kanalen till England nu när alla hamnar är stängda? Jag utgår för att inte du hade tänkt hjälpa mig mer. Det finns bara en passport och den är till Rochefort. Så även om jag dödar kan jag inte använda den? Nej, inte med dina fula kläder. Tar jag både dina kläder och passersedeln? Du är jätterolig! Hallå kompis! Jag står och siktar på dig med min stora feta picadolla! Och du säger du ska döda mig! Ha! Jag skrattar jättehögt! Skratta på, fegis! Vad sa du? Det här är andra gången du törs duellera mot mig, fegis! Jag är inte fegis, jag är snyggis! Det är jättestor skillnad!
fegis, snyggis. Fegis. Snyggis. Fegis. Snyggis. Fegis. Snyggis. Snyggis. Fegis. Ah! Ja! Okej. Nu jag ska döda dig fucking old school. Mano e mano. Två män. Två svärd. En duell. Let's get it on, motherfucker! Come on, father mucker! Den är jättetråkig! Aj! Bullseye! My lady! My lady! Yes? Rochefort just came aboard, my lady. Good, let me in and set sail back to England. And please, don't tell him I'm here. Of course, my lady. Merci beaucoup, jag skrattar jätteäkt och jag är jättes... Åh, säng. Äntligen. Surprise. Ja, du hade inte väntat, va? Nu är mitt uppdrag i London utfört och egentligen så skulle vi väl skynda oss tillbaka till Paris, men... Kardinalen får vänta lite. Här har du mig. Nej, kom och ta mig då. Let's get funky! Men gud, förlåt, det var inte meningen. Jag var så framför, så jag är lite nervös bara. Jag vill otippat att my lady kan vara nervös, men du känner inte mig. Du tror att du känner mig, men det gör du inte. Ingen känner mig. Alltså, vi har träffats en gång. Men vänta lite, jag står och talar ut. Jag lovat mig själv att aldrig falla för någon igen, men så mötte jag dig. Mig? Ja, dig. Och långsamt så hade hjärtat som jag trodde var dött börjat att slå. För mig? Ja, men jag för dig. Jo, men är du säker? Jag förstår. En gång för länge sedan så älskade jag. Han älskade mig, vi var så lyckliga så jag vågade inte berätta det för honom. Vem skulle kunna älska en sån som jag, så jag sa ingenting. Jag hoppades att han aldrig skulle märka något, men... Herregud vad dum jag var. Givetvis upptäckte han det. Jag kan fortfarande se hans kolsvarta ögon framför mig, så förtvivlade. Rasande, helt mordiska. Mellan dig och mig ska det inte finnas några hemligheter. Du ska få veta vem jag egentligen är. Eller vad jag egentligen är. Om du inte tycker om det så gå bara. Snälla, säg ingenting. Bara gå. Men om du känner någonting för mig, så klä av dig kläderna och lägg dig här bredvid mig. Nej, vänta, tänd ljuset. Det är väl att du ska se allt nu. Jävla! Men du är inte rätt far! Du är inte som andra tjejer! Nej! Du är Atos fru! Alltså, nej, alltså! Yeah.
volunteer, the jealous lad from Paris. What brings you to London? Hello! Lord! Thank God you feel again me. The queen is in a big danger. Read this. Hold your horses! Oh dear, the queen! She needs to get her diamonds back! Follow me! Here! These are the precious pendants which I've sworn to be buried with! The queen give off, the queen take it away, her will be done! What is it? What is gently wrong? Two of the diamonds are missing. Look, the ribbons that held them were cut off with a pair of scissors. Okay, who could have the mailer to do that? Wait, the only time I wore these diamonds was at a party. 2 days ago, I shagged this beautiful blonde French girl who insisted that I turn off the lights. I know that person. She's a spy on for Cardinalen. Of course! You're stupid cock, I told you! But you couldn't stop, could you? Nick Taylor, hit my guard! I can know where she is. She's on a boat in the harbor. Felton! Yes, sir! Yes, sir! Take some of the lads, would you, and arrest her at once. Yes, sir! Yes, sir! What's the next one? Felton is the best man I caught. Queer as a plaid rabbit, but he is efficient. I don't understand queer as... He is gay. Oh, he is happy. No. He is a faggot. What? Fairy. I'm sorry. Poof. Butt pirate. A pill gardener. Okay. Teeth bleacher. Vagina rejector! Art collector, musical lover! I don't know these words! He is a man that likes other men! Oh, I like other men. You do? Of course. In Paris, I know 3 men. I love them very much. Of course! Your French people, hey, like boxing, like wrestling, That was fast, Felton. Yes, sir. I like to be 2 steps ahead, sir. That's not the only thing you like. We are an open-minded society. He may be a filthy, ass-loving faggot. But more important, he is a human being. Quiet! Very funny, sir. British humor. Gucci, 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 Gucci. Well, well, well. My lady, where are the missing diamonds? Diamonds? Talk, right. No, I don't know about any diamonds. Speak, right. No, I'm innocent, I swear. Very well. Wretched woman, she will never talk. Aha! Let's go down to the treasury and see if we can find 2 similar diamonds while Felton searches this woman. I won't let any man search me. Don't worry, Felton is not really a man. To be a real man, you have to... fancy girls and wear a skirt. Come on, let's to the treasury! To the treasury!
what are you going to do with me? Jag ska visitera dig. Så du pratar franska? Född och uppvuxen i Frankrike. Vad gör du här då? Jag fann en fristad här. En fristad? Men de hånar ju, de skrattar ju åt dig. Ja. Men de dödar mig inte. De kommer att döda mig. För att du är spion, jag inte för att du... Klä av dig. Klä av dig! Där är vi hela världen. I vår ynklighet så hjälper vi de starka och lyckliga att krossa de svaga och olyckliga. Det är dags att vi står upp för varandra. Vad menar du? Jo, jag menar... Doesn't matter if you love him or a capital H-I-M. Just put your paws up, 'cause you were born this way, baby.
just for one day. Well, Felton, do you have the missing diamonds? No. It doesn't matter! We found these exact replicas in the treasury! Hooray! Titanium! A ship is waiting for you at a harbor. You have to take these diamonds to Paris as fast as humanly possible. Tell the queen that I will raise an army and crush your sissy king! My lord. Wait! How shall I ever repay you? My lord, let there be no mistake. I am in the service to the Queen and the King of France. I have thus done everything for the Queen and nothing for your grace. And if there should be a war between our countries, I will see your grace only as an enemy whom I be delighted to meet and kill on the battlefield. And I'm telling you straight as I stand here, I may take my life, but you'll never take my freedom! Freedom! But in the meantime, would you like some money? Yes. Off you go then! Buy it! Well, well, well now, my little poofta! Where's my lady? She's not here, my lord. I can see that. My lady escaped. And you didn't try to stop her? No, quite the contrary. I helped him. Him? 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 Yes, my lord. My lady's a man, and he's more of a man than you'll ever be. Find her! And kill her! I state my case, of which I'm certain I live a life that's full. I travel each and every highway and more. Much more than this, I did it my way. When the moon is in the seventh house, and Jupiter arrives with Mars.
musketörer! Där är ni och vad händer på vägen till London? Okej. Hej, vad händer på vägen till London? Det förflutna är historia, D'Artagnan. Man måste leva i nuet. Vi är ett med världsalltet nu, D'Artagnan. Eller som Maharishi Mahesh Yogi säger. When a man has risen to cosmic consciousness, then he says it's that of an ever-full and steady ocean. The state of absolute bliss is the goal of all desires in life. Hey, please no more English. Been there, done that. Vad fan gör ni här? Varför har ni blöjor på er? Enligt Maharishi måste kuken vila mjukt. Annars kryper den. Du, apropå kuken, jag träffarna. Vem då? Hon, ditt ex, tjejen med kuken. Aha. Grejen är, hon är en av kardinalens agenter. Hon försökte mörda mig. Det är hon som ligger på. D'Artagnan, det där, det spelar ingen roll längre. Jag lever ett annat liv nu i harmoni med mig själv och naturen omkring mig. Vad händer med sex, drugs and rock and roll? Sexet finns, baby. Drogen är med. Det enda vi måste göra avkall på är rock and roll. Fan, du kan ju göra avkall på rock and roll. Det är tre musketörer. Kom igen, tre fucking jävla musketörer. Hej, hej. Svär inte, broder. Det är jävligt dålig karma. Okej, men jag behöver er hjälp. Jag fick ta på diamanterna, men de måste fram till drottningen. Sorry, broder. Vi har valt en annan väg nu. Eller som Maharishi säger. The road to eternal bliss goes through vegetarian food, tantric sex, and you should also have... Fuck din jävla Maharishi! What the fuck, man? Portos. What the fuck? Portos! Hej! Hey! D'Artagnan! Hej! Är du också hjärntvättad? Va? Tror du också på den här skiten? Alltså, det är jävligt skönt med brudarna och drogerna. Med hela naken grejen, ett allvarligt talat, jag fryser så in i helvete. Ja, det är fan sant, det är skitkallt. Alltså. Ja. Snart kommer hösten och blir ännu kallare. Ja. Och så saknar jag slåss. Och rock'n'rollen. Rock'n'rollen, D'Artagnan, vet du. Jag är så jävla sjukt trött på jävla hummanet och brummanet. Pingla fan. Hade jag stålar, skulle jag dra på en gång. Eller så säger jag Aramis. Så är det bara. Men jag står där. Har du stålar? Har du stålar? Vad fan väntar vi på? Rock on! En för alla. En för alla. En för alla. Aramis. Nej, fan helvete. Det är inte lätt för mig äldre, så jag har hittat det som jag drömt om i hela mitt liv. Men ni mina kompisar så... Fuck this shit! Yeah! En för alla! Alla för! Sex! Drugs! And rock and roll! I want the world to know, just to let it show.
fullt. Ja, åtminstone på ett party med pinktema. Ge sig genast iväg härifrån och kom inte tillbaka. Nice. Nej, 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 kom tillbaka. Varför då? Kalalala. Aha. Mm. Ja, ja. Varför bär drottningen inte halsbandet som vi kom överens om? Ers majestät, det halsbandet, det matchar inte den här outfiten. Matchar? Nej. Så som om något skulle matcha överhuvudtaget. Det matchar inte, det matchar inte, det matchar inte, det matchar inte, det matchar inte. Ge sig genast iväg och hämta halsbandet bara. Ja, jag ska genast sända bud efter diamanterna. Jag tyckte det så jag kunde lita på det, sa du inte det? Han kommer. Han skulle ju komma. Han kommer, det är som jag istället jag säger. Han kommer. Hon gör mig galen. Kommer sent. Jag tror sent än aldrig som nöds. Tänk att två små diamanter kan avgöra till ett kungarikes öde, stackars Frankrike. Ja, det är mer synd om England. Hertigen av Buckingham är död. Halleluja! Artar sig till riktigt trevlig afton. Kan jag få en benådning? Vem har du dödat? Jag önskar se att han är död. Varför det? Han dödade Rushford. Oj, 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 oj! Du har sorg så gulligt. Kanske finns det ett litet hjärta där inne någonstans i alla fall. Säg, fick han en dym eller snygg död? Benådningen. Det är på min befallning och för statens bästa. Du kan det över det här laget. Se det som ett tecken på min tacksamhet. Döda vem du vill. Ja, vänta. Inte mig, tack. My lady. Prästens son. Ja, det var ett annat namn, långt borta. Uppenbarligen inte tillräckligt långt. Om du ropar på hjälp så dödar jag dig. Här och nu. Jag har redan dödat mig en gång. Borde inte det räcka? Jo, jag vet. För att vara helt ärlig så ångrar jag det jag gjorde den gången. Ja, idag vet jag att mitt handlingssätt berodde på en osäkerhet beträffande min egen sexualitet. Ja, min uppväxt inom ett strängt religiöst patriarkat gav mig ingen möjlighet att utforska mig. Men snälla, sluta babbla, bara döda mig. Nej. Jag älskar dig. Och jag vill inte döda dig. Igen. Men om du inte låter D'Artagnan vara, så svär jag på min mors grav att du kommer följa honom i döden. Ge mig benådningen. Vänta! Till det Treville från lilla snusgungen. Vad fan? Har du ett helt jävla postkontor här? Ers majestät! Ers majestät! Vilken kapten Treville här har just lärt oss en osannolikt festlig liten dans. Treville! 2, 3, 4, 5! Och jag älskar att dansa. Det här äggade rytmen får min kropp att vibrera. Ers majestät! Vad är det? Få se! När drottningen återvänder med sitt halssmycke, vilket jag i och för sig starkt betvilar att hon gör, så vill jag be ers majestät att då räkna diamantdropparna. Kommer ni bara till 10? Fråga vem som möjligen skulle kunna ha stulit de där två och var. Jättekul, men varför då? Gör bra som jag med här säger. Men snälla, ni måste ju informera. Gör som jag säger! Min drottning! Ja. Hör du halsbandet? Jära! Åh, herregud, tack! Men varför så sent? Kardinalen lät stjäla 2 diamanterna. Va? Men hertigen har ersatt dem med 2 exakta kopior. Se själv. Ska inte vara möjligt att se någon skillnad. Du, han hälsar till dig. Ah, nej, det tar vi senare, herregud. Kom nu då, Carolina, skynda dig! Tack! Du vet att jag gör vad som helst för dig, Caroline. Du gör det, va? Caroline och Caroline, varför är du Caroline? Hade du inte varit gift så skulle jag... Nej, men alltså, jag är inte gift längre. Min man torterades ihjäl av kardinalen. Men det är ju grymt. Ja, fast det är alltså grymt. Ja, det är både grymt och grymt. Men Caroline!
kamera för fan, satan, Barkula Helsinki. Vi ses sen. Du förtjänar en belöning för all möda. Att jag aldrig vänjer mig. Drottningen hade rätt. Smycket matchar inte. Tack! Och det gläder mig att drottningen följer mina små önskningar och anvisningar. Men jag har någonting här som jag tror drottningen saknar. Nämligen 2 diamanter. Jaha, ger ni mig 2 till? Ja, då har jag 14. Men ni har 12. Har jag inte. Räkna själv. Ja, men vad fan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Men så vad är det med er människa, va? Varför får ni mig att bete mig så här barnsligt för? Ja, men svara då. Vad är syftet med det? Oj, syfte. Nu vill ni plötsligt ha ett syfte. Det känns lite ovanligt. S-Y-F-F-E-syfte. Syftet var att jag ville förära drottningen dessa 2 diamanter. Mm. Jag var lite blyg. Visste inte riktigt hur jag skulle göra. Det fick bli på detta lite invecklade sätt. Jag är Ersimenens mycket tacksam. Jag är säker på att dessa 2 kostat er lika mycket som de andra 12 kostat hans majestät. Men jag fattar ingenting. Det här är ju inte rätt. Det är ju fel. Det är ju orättvist. Jag vill väl också ge drottningen en present. Jag är ju trots allt kung, eller? Ja. Eller... Eller? Naturligtvis är ers majestät kung. Och tack snälla Trivilli, jag visste att jag kunde lita på. Vad vill ers majestät ge mig? Jag tänkte... Nej. Nej, det är ju så typiskt. Jag har ju 0 fantasier. Om ers majestät finner det passande så skulle jag önska att ni istället gav en belöning åt en mycket modig ung man. Hur ung då? D'Artagnan! Kom fram! D'Artagnan, är inte det er lille munspits? Jo, det stämmer ers majestät. D'Artagnan! Hennes majestät här vill att jag visar er lite uppmärksamhet. Ers majestät. Så säg mig då, unge man, vad önskar ni er av er konung? Nej, var inte blyg nu, utan säg bara rakt ut, vad vill ni ha av mig? Kanske en liten dans med kungen? Eller en natt mellan kungliga lakan? Eller i all enkelhet bara, en inramad bild av kungen på strippklubb? Min högsta önskan har alltid varit att bli musketör. Åh, tråkigt val. Men bra. Och vad säger ni, Treville? Är den mannen redo? Han kommer inte att göra er besviken. Eller vad säger ni, musketörer? Nej, för fan! Hör på er! Hör på dig! Hör på dig! Nej. Hurra på er! Musketör D'Artagnan, var god och res er upp. Förbered er på att mottaga denna något kungliga kyss. Och nu blir det fest! Nej! Vi måste dessvärre hålla en tyst minut. Men varför då? Frankrikes största fiende har, hur ska jag säga,
hastigt lämnat oss. Herregud, vem? Vet inte drottningen vem som kan vara Frankrikes största fiende? Buckingham. Hertigen av Buckingham är död! Nej! Det är skräp, det är inte rock and roll. Vad fan håller ni på med? De tittar på oss. I'm sorry. You wanna listen some real rock and roll? Yeah! Can't hear you. You wanna listen some real rock and roll? Yeah! Take it! Jag är också D'Artagnan, men han kan aldrig bli min. Vi förstår ju bägge varför. Varför? Ja, men jag är ju en nunna. Jaha, ja. Jag kan inte låta kardinalen döda honom, inte heller den kvinna som kommer att göra honom lycklig. Jaha, nej. Okej, men du, alltså förlåt, jag visste inte att det var... Inte röra nunnan. Nej. Inte. Kom, vi fly! Ja. Men D'Artagnan, herregud, vi måste ju varna honom. Ja, men Atos tar ju tag i det, va? Tillsammans med Portos och Aramis är de på väg till vår mötesplats. Men gud, vilken bra idé. Tack snälla! Åh, ni är verkligen en god människa. Hur ska jag någonsin kunna tacka er för det här? Ja, se där så ni är en lycklig min enda lycka. Hör, de kommer! Kardinalens män kommer! Vi måste fly! Ja, men är du säker på att det är dem då? Ja, det är gardisterna! Jag tycker det låter som D'Artagnan. Nej! Okej, time out! Ge mig några sekunder här nu. Alltså, jag måste bara få lite egen tid. Det var så fruktansvärt mycket i den här föreställningen nu. Ja, men fan, jag är helt slut. Okej, alltså, min man blev helt torterad av kardinalen. Så att jag har liksom gått och blivit singel. Och det är ju kul, va? Men det är ju liksom helt nytt. Jag har ju alltid varit ihop med någon ända sedan mellanstadiet. Ja, nej, men jag är en sån tjej som alltid ihop med någon. Nej, men nu är det liksom ett nytt läge här. Så att... Alltså jag har blivit ensamstående mamma för lilla muppen. Och det är ändå ett sjukt stort ansvar. För muppen är ändå så pass... Muppen. Vad fan? Vad fan är muppen? Jag förstår lilla gumman, det där låter ju jättejobbigt. Muppen! Drick lite grann utav det här nu. Shit. Det kommer att göra dig gott. Åh, men gud vad schysst. Tack snälla. Det var ju inte så jag hade tänkt med min hem direkt, men... Nöden lär ju naken kvinna att spinna, va? Va? Vänta! Muppen!
måste fly. Va? Kardinalen! Han vet allt om halsbandet och Buckingham. Vem har sagt det? Hon. Hon som vill rädda oss. Hon? Hon. Hon, den där vackra nunnan. Va? Den där nunnan. Den där nunnan som älskar dig men som du valde bort för att vara med mig. My lady. Nej, my lady är i England. Nej, hon är här. Gud, det är så, Gud, det är så konstigt. Jag ser nästan ingenting. Har ni druckit ur det här glaset? Va? Ja, hon var så snäll. Det är inte sant. Vadå? Gud kan inte tillåta en sådan förbrytelse. Vilken förbrytelse? Mot det här giftet finns ingen motgift. Gift? Vadå för gift? Artos! Vadå för gift? Artos! Jag ser inget. Aramis! Jag ser säg inget. Något! Artos! Jag ser inget. Vad är det som händer? D'Artagnan! Stanna hos henne! Jag ser ingenting! Stanna hos henne! Jag ser ingenting! Jag ser ingenting! Så. When lights go down I see no reason for you to cry. We've been through this before. In every time, in every season, God knows I try. So please don't ask for more. Can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Vilka förbrytelser? Ni ska få tillfälle att försvara och rättfärdiga er om ni kan. Svara mig mot vad då? Aramis! Inför Gud och människorna anklagar vi er för att stå bakom mordet på hertigen av Buckingham. Frankrikes ärkefiende, ni borde vara tacksamma. Portos! Inför Gud och människorna anklagar vi er för att ha förgiftat och mördat Caroline och Lanzö. Vad är det här för domstol? Man är för rätt att döma mig! Vilket straff kräver ni för dessa brott? Döden! Men jag vill inte dö. Jag är för ung för att dö. Kvinnan du dräpte var inte äldre än du. Ändå är hon dräpte! D'Artagnan, vi två kan inte döma den här människan. Nej, just det. Portos och Aramis däremot! Ni är domare i det här fallet. Vilket straff utdömer ni för dessa brott? Döden! Gud i himmelen och människorna på jorden tänker inte tillåta att ni begår fler förbrytelser. Så om ni har en bön, jag är dömd och ska dö. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Your cruel device, your blood like ice. One look could kill my pain. Your thrill. I wanna hold you by the hand. I wanna hold you by the senses. Your poison coming through my veins.
Ursäkta mig, mina herrar, men vad i helvete tror ni att ni sysslar med? Var är my lady? Gardister. Var är my lady? Hon är död. Hon är död? Hon dräpte en kvinna jag älskar. Så vi dömde henne. Och brände henne! Yeah! Wow, ni brände henne. Yeah. Alltså har ni fullständigt tappat den enda som bränner folk här omkring? Det är jag. Yeah. Alltså ni kanske inte tänkte på den detaljen att om man utan bemyndigande börjar döma, avrätta och bränna folk lite till höger och vänster så blir man själv betraktad som mördare. Tänkte inte på det eller? Jag underkastar mig det straff som är eminens som att döma mig till. Men jag hänger inte så starkt vid livet att jag är rädd för döden. Dessutom har jag inte mycket kvar att leva för nu. Nej, ja det passar ju alldeles utmärkt. Ni kommer nämligen dömas av en domstol, märk väl, till döden, hela lilla gänget där. Jag är redo. Fuck! Jag med. Jag med! Fast inte utan kamp! Otos? Jag har händelsevis en benådning i fickan. Va? En benådning? Den är så jävla bra! En benådning? Vem kan ha skrivit den då? Kingen, eller? Nej, det har ni, Ers Eminens. Se efter själv. Det är på min befallning och för statens bästa som bäraren av detta dokument har gjort det han har gjort. Kardinal Richelieu. Ers nåd känner säkert igen sin egen handstil. Varsågod. Inte ni. Hej! Athos! What the fuck is happening? Athos, ta och berätta för dina kamrater. Benonien gäller bara en person. Sorry, boys. Rock on! Vet ni vad ert stora problem är? Ni har en alldeles för romantisk syn på det här med vänskap. Vänner kommer och går, man kan inte lita på någon. Sann lojalitet baseras på frukt. Kan inte du spara dina predikningar till någon som orkar lyssna? Just det. Fuck you. Vill ni vara så vänliga att lägga ifrån er allting som kan användas som vapen? Vill du vara så vänlig och lyssna på vad jag säger? Fuck you. Jag har alltid föredragit tanken att dö med svärdet i hand. Eller vad säger du, D'Artagnan? Jag säger så här. En för alla. Alla för en. Det är verkligen jättegulligt. Gardister! Lägg an. Sikta. På dem typ. Ja, vad är det ni brukar säga? Sex, drugs, ingen siktar på min son. Vilken son? Åh, kom till pappsen, min lille pojke. Pappa! Nej, inte du. Du är min son. Ja. Du vill? Ja. Alltså, skulle någon vilja vara så väldigt vänlig att upplysa mig lite om vad det är som sker här just nu? Ett ögonblick bara så ska jag förklara. Athos kom springande med ett brev ifrån D'Artagnans mor där hon skriver och berättar att D'Artagnan är Trevilles son. Ja, rekommendationsbrev. Men titta på dem! Har ni sett något så vackert tidigare? En gripande och överraskande återförening mellan far och son, det är... Ja, det är precis som på teater. Börjar ni också gråta, kardinal? Vadå? Ja. Ja. Nej, kanske inte. Alltså, ursäkta, får jag bara sticka in lite information, va? Den här unge mannen är alltså anklagad för mord och ska följaktligen arresteras. Min son ska inte i fängelse. Helt riktigt. Han ska avrättas! Gardister! App, inte förstöra nu, Richelide. Du ska alltid förstöra du när det är som roligast. Tänk att du aldrig lär dig, du borde skämmas! Han ska inte avrättas! Jag benådar honom. Ers majestät. Nu när Ers majestät är igång så kanske Ers majestät också kan benåda Aramis och Porthos. Alla är benådade. Absolut alla. Porthos, ni är benådad. Tack. Aramis, ni är benådad.
Och ni. Och ni som sitter här på parkett är benådade. Och ni som sitter där uppe på raderna, ni är också benådade. Och alla ni där hemma är också benådade. Dig är jag lite mer tveksam till. Och ni, mina herrar, ni är så snuskigt benådade. Ett fyrfaldigt leve för kungen, han leve! Hipp hipp! Hooray! Ho! Hey! Ho! Hipp hipp! Ett fyrfaldigt leve för kungen! Ett fyrfaldigt leve för kungen! Ett fyrfaldigt leve för kungen! Hey! Ho! Hipp hipp! Hooray! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! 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 Jättebra! Tack så mycket! Underbart! Vad fan har du på dig? Nej, jag orkar inte längre! Jag menar helt allvarligt, jag skiter i det här. Det går inte att jobba under de här omständigheterna, jag hoppar av. Men ni ser ju själva. Försöker vara lite ond här. Liksom, det finns ingen struktur, ny information. Alltså det går inte. Jag begär inte så jättemycket. Jag vill bara ha en normal dysfunktionell arbetsplats där man kan utveckla sin naturliga ondska i lugn och ro. Dramaten, Carema, Lundin Oil, någonting. Jag skiter i det här. Ögonblick där så trodde jag att du var en jävligt dålig kompis. Hade du inte kommit tillbaks och vi hade dig avrättade, då hade jag dödat dig, din jävel. Hej. En gång kompis. Alltid kompis. Det är de tre musketörerna, för fan. Eller kanske de fyra musketörerna. Vad säger du, D'Artagnan? Va? Jag säger en för alla. Hej! Hej, vad fan är det som händer? Hey. To take my soul away, I don't hear the rap that they all say. They try to tell us we don't belong. That's all right, we're a million strong. This is my music, it makes me proud. These are my people, and you are.